Prata lite talang nu faktiskt, för ja. Det är så att Kevin Johansson, minns du honom? Ja, han har ju varit här några gånger. Han var ju bara 7 år när han började sjunga opera och han bestämde sig för att söka till talang 2017. Man kan säga att han knockade juryn. Det lät så här, vi kan kolla. Publiken står upp. Det var amazing, för att citera honom. Ja, precis. Och det gick bra för Kevin där i Talang. Nu så ska han medverka på sin första internationella konsert och den äger rum i Madrid i januari. Mm, vi har med oss Kevin på Skype. God morgon, Kevin. God morgon. Du är från Talang och så nu ska du vara internationell operaartist och du har bara gått ett år. Hur känns det här? Ja, det är ett stort steg. Väldigt stort steg. Du, vilka är det som ska, du ska dela scen med i Madrid? Ja, det är en väldigt känd tenor från Portugal och en sopran från USA. Och ja, sen ska det också vara andra personer. Vad ska du sjunga för någonting då? Jag ska sjunga... Eller, menar du mig? Ja. Ja, jag ska sjunga Pia Jesu. Ja, det var den som vi hörde här i Talang också. Ja. Men du, nu när du är artist och du gör konserter och sådär, hinner du med skolan? Ja, otroligt nog gör jag det. Har du med böckerna när du är ute och reser? Ja. Ja. Vad ska bli roligast med att göra den här stora konserten då? Att bara få sjunga. Ja. Du blir aldrig nervös? Jo, det blir jag. Hur hanterar du det då? Jag vet inte. Jag bara försöker tänka på något annat. Försöker tänka på musiken. Och sen när jag sjungit 15 sekunder så går det bort. Men du Kevin, när du stod där framför den här talangjuryn första gången, hur var det? Ja, det var, kan jag säga, var lite nervöst. Men mina föräldrar var mer nervösa, det kan jag faktiskt säga. Men du, nu börjar ju en ny talangsäsong och det är många hoppfulla som har sökt och prövat inför juryn. Vad är det viktigaste att tänka på om man vill vara med och lyckas där, tycker du? Om du vill ge ett tips? Alltså, bara kul. Jag vet inte precis. Ha kul. Ja, det är ha kul och skitsamma. Är mitt motto. Jag tror att det är ett bra tips faktiskt. Tack så mycket Kevin och break a leg som man säger. Lycka till. Tack så mycket. Ja.